Välkomna till ytterligare ett avsnitt av Lögnare som vi har valt att kalla den här serien. Det funkar helt enkelt som så att jag ger grabbarna här ett ämne. Det skulle kunna vara hur många spelare i Premier League kan du nämna. Och så ska de säga antalet som de tror att de kan nämna inom 30 sekunder. Så går det fram och tillbaka tills dess att någon inte tror på den andra och då säger lögnare. Till exempel Rasmus säger lögnare till Thomas. Då är det upp till Thomas att nämna det antalet namn eller spelare som han har sagt att han klarar av under 30 sekunder. Jag tänker att vi börjar enkelt och säger lag i Superettan och Allsvenskan. Hur många tror du att du kan nämna på 30 sekunder? Och jag kommer ta fram tidtagaruret här. Jag tittar ner i marken. Och du kan ju, så grejen är att man kan vara taktisk här, säga något lägre. Ja. För att man tror att han inte kommer ha självförtroende och så vidare och så vidare. Jag säger 20. 20! Ja. Ja. Lögnar direkt. Okej. Taktisk. Då har du 30 sekunder. 30 sekunder från och med nu. Djurgården, Hammarby, AIK, Degerfors, Värnamo, Helsingborg, Göteborg, Sundsvall, Brommapojkarna, Halmstad. Fan, det står still här. Fuck. Nej, det var tabbe av mig. Ja. 20 var väldigt offensivt. Även om du tror att du kan ta 20. Ja. Så är taktik. Alltså. 1-0. Du var lite nervös inför den här drabbningen. Jag är fortfarande nervös. Ingen poäng, men det var viktigt. För när han sa 20 så var det... Jag visste direkt att... Och då var jag snäll och inte psyka honom ändå. Jag är en annan person. Det är en annan femma liksom. Så kan det vara. Han är till och med inne i ditt huvud när han inte är med på plan. Men bra. För att välkomna in Thomas i spelet då, så säger vi spelare i Hammarby IF. Det är klart som fan vi ska bjuda in Bayern i allting. Ja, vad säger du? Hur många tror att du kan nämna? 7. Så taktiskt nu så säger du 8 även om du tror att det är fler. Och så går ni fram och tillbaka tills han kallar dig lögnare eller tills du kallar honom lögnare. 10. Lögnare. Du vet att 10 är inte ens en startelva. Nej, jag vet. Men jag måste dra taktisk. Alltså, titta titta förra omgången när han fick hjärnsläpp. Ja, okej. Snyggt. Det vill säga, då måste han nämna 10. Jag startar. Ja, han ska nämna 10 stycken nu. Då startar jag klockan här. Blasevic, Dovin, Sandberg, Jahas, Kurtulus, Fenger, Andersson, Jeppe Andersson, Ludvigsson, Berisha, Bojanic. Så. På under 10 sekunder. Ja, nej men du, som sagt, ja. Bra, 1-1. Och då ska vi kanske ska betala tillbaka tjänsten här och säga... Lägg inte den pressen på mig nu, för då kommer jag få hjärnsläpp. Spelare i Djurgårdens IF. Alltså det här... Bra, och man får också nämna de som lämnade nu. Nej, skitsamma. Nej, det får man inte. Spelare i Djurgårdens IF. Och jag ska säga då. Hur många tror du att du kan nämna? Jag tittar ner. Jag säger ingenting för jag vet att jag kan få hjärnsläpp. Så att jag måste... Jag säger 10. 10? 12. 12. Vill du höja? Lögnare. Nu är det press. Nu är det gudarnas press på mig. Varför så jag vet inte varför ni inte... Okay. Men måste du ha taktisk? Okej, 3, 2, 1... Zetterström, Vasutin, Piconell, Johansson, Hjalmar Ekdal, Lövgren, Andersson, Schüller, Eriksson, Banda, Viktor Edvarsen. Jag har 12. Ja, Edvarsen, Asoro, Wikheim. Bra, det löste du på under 15 sekunder. Fy fan alltså. Nu är ni ju lite nya till det här. Men jag rekommenderar... Jag säger det, det är inte lätt. För att det är en press och det är tid. Det är liksom, man får hjärnsläpp. Jag vet, men en del av rävspelet, sen så här, ni väljer ju såklart själva. Det är ju, om man tror att den andra kommer vara lite kaxig. Så höjer man ju lite mer för att sätta den andra i en sämre sits.
Bra. Men nu vet ni 10 och 12 klarar ni under 15 sekunder båda två. 2-1 Djurgården. 2-1 till Djurgården och vi kör ju till 3. Så att du behöver den här för att inte förlora. Och då körde vi till 5 sist? Ja, okej. Vi kör till 5. Okay. Och vi säger så mycket som spelare som spelar i Allsvenskan som har spelat i landslaget. Och för att det ska räknas som landslaget så är det inte en januari-turné utan man måste ha spelat i en... Man måste ha varit uttagen i en riktig landslagstrupp. Man behöver inte ens ha hoppat in. Men man måste ha varit uttagen i en riktig landslagstrupp. Vad sa du? Allsvenska spelare? Allsvenska spelare idag som har spelat. Vem ligger frågan på? Är det på mig? Det är på dig. Du börjar. Då säger jag 5. Lögnare. Okej. 3, 2, 1, kör. Kristoffer Nyman, Hjalmar Ekdal, Magnus Eriksson, Kristoffer Nordfeldt och femte sista Alexander Brozovic. Ja, så kan det också gå. Men jag klarar det. 3 starka pinnar har du. 2 mot målet. Man måste ju tänka efter, bortse från januari-turnén och ändå liksom, sluta garva, jag tog det. Käften. Ja, jag kan... Tänk på att han kallar mig lögnare. Ja. Det var nära anklockan. Ja, det var faktiskt det. Jag höll helt på att tappa det på 50. Aha, då så. Ja, om du inte hade kunnat 6 då fattar jag, men... 3-1, så nu måste han ta det. Nej. Det är det först till 5 det bästa. Nej, det är till 5. Jaha, okej. Ja. Jo, men... Ja, okej. Ja. Vi kör till 5. Det var det vi sa att vi gjorde i senaste inspelningen. Det är bara 2 mål av Edvardsen, så det är klart. Ja, bra. Och vi säger så mycket som spelare som har gjort över 5 mål i årets allsvenska. Så 6 mål eller fler. Då ligger frågan på Thomas. Yes. 5. 6. 7. Lögner. Okej. 7 spelare som har gjort över 6 mål. Och du får bomma 3 namn. Missar du mer än 3 namn så tas... eller nej, skitsamma. Vi har ingen spärr. Vi har inte haft det innan, så vi kör utan spärr. Men du behöver nämna 7 namn inom 30 sekunder. Vi kör 3, 2, 1, kör! Jeremejeff, Antonsson, Ludvigsson, Marcus Berg. Edvardsen. Vad heter han nu igen? Asoro. Tiki-taka, 0 poäng. Nu har du 10 sekunder kvar att nämna 1 till. Saidi har gjort... Nej. Jo, Saidi har gjort 8 mål. Bra, det var 7 stycken. 3-2. Av namn som låg lite högre upp, som du hade kunnat nämna också, fanns Isak Kiese Thelin, Nahir Besara och så vidare och så vidare. Men bra jobbat. Annars tog du faktiskt de som låg längst upp. Den hade inte jag klarat, tror jag. Bra. Asoro var den som hade minst mål av dem du nämnde, på 6. Och ligger på 13:e plats tillsammans med bland annat Bahoui. Fick vi in hans namn också. Snyggt! Bra, vi går till 3-2 i ställningen. SM-guldvinnare. På innan loppet av alltså, 2000-talet? Nej, genom tiderna. Bara rabbla massa jävla. Men det är flera lag som har vunnit flera år i rad. Ska man säga det laget gånger hur många eller? Nej, man får bara nämna som av varje lag. Du kan inte säga Malmö 23 gånger. Utan det är det lag som det lag som har alltså ett lag som har vunnit. Och det är allsvenskan, så man kan inte nämna de som vann svenska mästerskapet som spelades fram till 1925. 4.
Du säger 4. Ja. Jag säger 5. Jag måste dra lögn här alltså. Jag måste dra lögn. Grabbar, snälla. Ja, men alltså det är så 5 klubbar som har vunnit Allsvenskan. Ja, hjärnsläpp. Ja, okej. Vem vet, han kanske finns... Det här är nästan så att man inte kan lägga upp. Släppa det här om ni ska vara seriösa. Ja, nej, Jävla tjat. Ja, nej, nivån är inte jättehög, men du har chans att göra det till 3-3. Och vi börjar... ja, det är väldigt transparent, men så är det på Sportkanalen. Och dina 30 sekunder börjar nu. Malmö, AIK, Djurgården, Hammarby, Kalmar. Ja. Det tog 2 sekunder. 3-3. Ja. Lika. Bland de lagen som jag förväntar mig att ni ska kunna. Elfsborg, kan du stå Göteborg. 3-2 eller? Det står 3-3. Helsingborg. Göteborg nämnde du inte. Och så vidare. Och så vidare. Bra. Vi går vidare. För att göra det lite lättare kanske friska upp minnet här. Så alltså, säger kan vi de där 2 i bakgrunden sluta garva? Blå saker. Blå saker? Ja, någonting som är blått. Så att det skulle kunna vara allting från Chelseas fotbollströja. Alltså det ska vara blåslagen tå för fan. Nej, det måste vara någonting som... Kör. Nej, men det här är... Jag måste hjälpa till och ge er möjlighet. Alltså allt inom allt. Det kan vara frukt. Ja, jag sa det kan blåslagen tå. Gills inte det? Nej, men blåslagen tå är ju... Alltså, det är ju inte, tån är ju inte blå egentligen. Jo, där och då är det. Ja, men det ska vara saker som är blå. Originellt blått. Kan vara fotbollströjor. Det kan vara frukter. Det kan vara djur, om ni vet något djur som är blått. Det kan vara färgen blå. Alltså, det får vara vad som helst. Det kan vara linjeblå om ni vill. Det här var en film i spelning nu eller jag fattar. Nej, men... Det går inte. Det går inte. Herregud. Mio gav upp. Jalle också och jag snart. Mio, du behöver kameran här för att de ska fånga. Nej, det här kommer inte gå. Jag kommer brista helt. Alltså. Nej, vi ska spela färdigt. Ja, vi ska spela färdigt. Så, vi tog ett litet kort break där för en skrattpaus av hur... Kan du räkna bort vad som inte är som blå saker? Nej, men det som är ursprungligt blått och det är jag som är facit till slut. Så att ni får, men det kan vara så här, havet är blått, himlen är blå. Hela huvudstaden är blå. Blå är blå och så vidare och så vidare. Chelseas tröja är blå. Är det jag som börjar? Ja. Det här Då säger jag till dig 20. Du kan säga 20 saker. Thomas går. Alltså, det är så här, jag känner så här någonstans att 20 saker, det är ändå mycket. Så att, jag säger lögner på det. Ja, då säger vi 3, 2, 1, kör. Inters hemmatröjor, Chelseas hemmatröjor, blåa färgen. Kolla den här muggen bland annat. Blåval, Djurgårdens emblem. Frankrike har blått i sin flagga. Peking har blått i sin emblem. Vi har målarfärgen blå. Vi har, men låt mig prata. Vi har bläckpenna som är i blå format. Vi har blåa sneakers. Vi har blåa strumpor. Vi har blåa byxor. Blåa shorts. Och där var tiden över. Jag fick upp det till 16. Jävlar vad viktigt! Men däremot var det bra jobbat. Jag tycker att du fick med dig ganska mycket. 4-3. 4-3 till Rasmus. Men det är inte avgjort. Jag gillar att du går offensivt. Du går antingen all in. Alltså, han är som Bayern. Han går offensivt. Jag går defensivt. Ja, snyggt. Du kan avgöra det här. Hade du kunnat säga? Nej, jag hade nej. Du kan avgöra det här. Ja, vi går... Shit vad vi brast vid blåa saker. Exakt. Alltså. Och så här, vi går tillbaka till Allsvenskan. Tanken var att värma upp er inför det. Ja, jag blev verkligen varm av det där faktiskt. Bra, vi går till Allsvenskan och så säger vi allsvenska lag. Nej, vi har haft allsvenska superettan-lag så det är inte så kul då. Vinnare i allsvenskans stora pris och för att det ska finnas tillräckligt med namn
så kan man nämna, det finns ju lite olika priser. Det finns årets målvakt, back, mittfältare, forward, tränare, unga spelare och mest värdefulla spelare. Så alla de kategorierna, har de vunnit något av det så räknas de med här. 4. Lögnare. Bra. Ja. Japp. Nu kan du kamma hem det här. Jag känner ingen press alls. Du känner ingen press? Nej. Bra, vi säger 3, 2, 1, kör. Magnus Eriksson, Marcus Danielsson. Ja, nu fick jag lite hjärnsläpp här. Det är lite 2 nu bara. Det var jobbigt. Kristoffer Nyman kanske har varit där, men skitsamma. Jag gissar på det. Och fan, den tränare måste ha varit med där också. Det är hjärnsläpp alltså. Det är fan. Är det så? Ja, det är tvärstopp. Det är tvärstopp. Ja, och där har 30 sekunder gått. Ja, det är till och med så att du fick typ 3 eller 4 extra sekunder för jag startade inte klockan. Ja, men ändå, det jag säger det är hjärnsläpp. Hjalmar Ekdal. Ja, men jag fick hjärnsläpp. Ja. Ja, jag tänkte på Rydström, men ändå inte. Ja. Av de som du hade kunnat nämna från ditt eget lag så fanns ju Kim och Tolle. Ja, De vann ju årets tränare. Ja, jag vet. Men Det är avgörande då. Och nu är det avgörande. 4-4 står det här. Och vi säger allsvenska tränare på 2000-talet. Tänkte jag avgörande. Antingen. ingen större press då. Det är ändå mer än som gulden de sett. Ja, alltså Han det finns vissa hur lång saker som man betänketid kan- har han egentligen? Han sa 5, det är du. Han sa 5. Ja. Sitter och klagar på andra Allsvenska vänster. tränare i 20-talet. Ja. 7. 8. 9. Jo. Lögnare. Ge mig bara 5 Nej. sekunder och andas. 3, 2, 1, kör. Andreas Brännström, Bartosz Jelak, Kim och Tolle, Henrik Rydström, Glenn Riddersholm eller Ridderström eller vad fan han nu heter. Henok Goitom, Martin Cifuentes, Bill Born. Fan är det mer? Daniel Bäckström. Jag måste vara uppe i 8 nu. Ja, du är 9 alltså. Ja. Jag ska bara kolla. Vem var det var något namn som jag faktiskt inte Glenn, det är den där... Glenn Ridder, Norrköpings nuvarande. Ja, okej, bra. Det visar min okunskap här. Ja, snyggt. Bra. Rasmus Kammarhem-segern. Ja, det var inte med mycket. Det var det inte. Ja, bra match. Det var bra match. Mm. Ja. Och det var fan på målsnöret. Alltså. En vinst jag minns, det spelar ingen roll hur det ser ut. Ja. Bra, med det sagt säger vi tack så mycket för att ni tittade. Tror ni själva att ni hade gjort det bättre och vill vara med och gästa något sånt här avsnitt? Kommentera nedan så får vi se. Glöm inte att prenumerera, gilla, likea och så vidare och så vidare. Tacka där!